Hej, men välkommen. Kungelkass, husvagnen rullar vidare. Just nu befinner vi oss i Luleå, EP. Ja, trevlig stad. Upp till Boden imorgon, va? Ja, imorgon bitti, va? På plats på Midnattstravet i Boden, som sagt. Jättekul ska det bli. Jackpot där också, så att det är fina pengar i sjurättspotten. Boden, 200 meters upplopp. Vi ska bedöma om det är bra favoriter. Om de är kunga eller om de är kassa. Mm. Vi kör väl vidare. Drar vi igång. Favorit första liv, Your Socks On. Nummer 7, Mika Fors kör och Peter Salmela. 21-40 volt start, 30%. Vad säger du? Nej, jag säger kass. Jätteöppet lopp. Mr. Donald, Revel, Deja Vu är väl mina första hästar. Gardera. Ja, jag säger också kass. Voltstart med springspår och Mika Fors. Det kan bli trubbel nog för att det är en bra häst. Men jag tror att även Deja Vu vinner det här faktiskt. Har gått bra en längre tid, så att det är min klara vinnare i här loppet. Vi hoppar vidare till avdelning 2. 21-40 voltstart. Tjockislopp. Kallblodslopp. Vi vet vad du brukar säga där. Gardera på. Men vi får se om Epa har lura fram någon. En häst som var sträcka på under 1% förra veckan, ja, är säker på 25% idag. Det är helt sjukt. Vinner han? Nej, kass. Jag tar nog alla här, men jag min första häst ändå är Bolbraget, tycker jag. Ja, men sträcka på. Eller alla. Eller spik på Bolbraget. Alla sträck eller spik, ja. Ja, jag säger också att det här är superkass favorit. Den här måste ha reserverat. Jag tror inte han vinner nu. Den här plockar vi bort. Ja. Jag vill varna för, som jag ofta gör, Gule Rubin. Adelsson kör åt Westholm. Jag tycker det är en fin häst. Jag brukar köra han snällt och fint och spurt alltid bra. Och även Sundbenova med Björsagop nu tycker jag är intressant. Så. Jag tycker det är intressant ändå. Spår ett där. Jag vill också gardera på rejält, så att säga. Mm. Studsar vidare. Avdelning 3, 21-40 autostart. Får se om vi hittar någon kunga snart. Vi har ju då lägsta klassen, Björsago, kör upp från Chile, Värmland till Boden, 27%. PewDiePie. Ja, precis. 27%, så säger vi. Jag kan börja, jag säger kass. Jag tycker spår 7 bakom bilen, lägsta klassen, lång resa. Nej, jag säger syn på den hästen. Jag tror att Nikos de Gull med OKB, våran OKB som vi tycker om så mycket, har ju grymt ordning på stallet. Såg vi senast igår, corona, var ju överlägsen på Bergsåker. Nej, den här tränaren, den kommer föra mycket av hela livet. Så att jag tror att den körs i spets och där har bra chans. Jag skulle kunna vara för en stor skräll, det är Sean Lay som är 5. Hemmatränare, Hanna Olofsson, som jag också tycker har bra ordning på grejerna. Så jag säger kass. Är bra? Kass. Jag låser nog på Nikoi de Gull här och PewDiePie. Jag tror de är bättre än de andra, helt enkelt. Ja. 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 Hoppar vidare till avdelning 4. Diamantstoet. 3 startvolter. 21-40 volt start. Som sagt, stor favorit är Balsamine Folk, Björsagop, 56%. Och jag gör så här. Sverige spelar EM snart om en timme. Och jag gör så där. Oj, oj, oj. Det här är en kungfavorit. Kung. Det här är överlägset bästa hästen i fältet. Och slå på skorna nu, kanske blir stabilare så. Ja. Jag tror att den är stenklar, så att jag säger spik. Vad säger du? Ja, det är en match snart om en halvtimme eller inte en timme. Halvtimme? Halvtimme, alltså en kung. Värst emot är väl ändå med Barissa, men jag tror att Björsa kommer före Örjan och då är det klart. Snabbare mer än den där, det är svårt att hitta faktiskt. Ja. Så då har vi spik klar. Det tackar vi för. Ja. Vi hoppar vidare till avdelning 5, 640 autostart, bronsdivisionen. Klar favorit är Swagger till 57%, Sandra Eriksson var ju mycket betrodd här i Umeå, galopperade på upploppet som klar eller han varit lite trött och sådär. Mjölksyra tror jag. Ja, mjölksyra lite sådär.
57%, är det, tycker du, acceptabelt eller säger du kass? Ja, jag vet ju när mjölksyran slår in att det är tufft, då är det jobbigt. Säg kass. Nej, Sios, den vill jag ha med och varför inte? Ja, men den som svarar spets, va? Sios. Ja, och varför inte? Om det blir körning då så är vi Björsarna där då. Men Astronas är inte sant. Jajamän. Det är klart då. Ja. Nej, men jag ser kass också. Jag tycker att Swagger är grymt bra. Sam Eriksson är en duktig kusk. Men skulle han få svara hos Sios, döden ser aldrig helt lätt. Så att jag säger också Astra Nocente Sack. Men det är inga hästar jag tar bort Swagger, utan den kan vinna. Ja, några hästar, 3-4 hästar kanske. Money Keeper kan också vara något som jag tyckte såg fin ut senast, fast han galopperade honom där i Örjan upp. Så att, ja, det är också intressant. Vi kör vidare till dagens dubbel 1. 26-40 autostart, silverdivisionen. Favorit är Cab Lane, 40%. Var ju favorit på Elite Club Sälen och åkte dit då mot Jaguar Dream. Vad tror du om den? Jag har velat lite grann i veckan om det här spik eller inte, men Upstate Face var ju grymt bra senaste döden, så att jag kommer säga gardera i alla fall, är känslan nu. Och då vill jag varna för Balotelli Crown, som jag tror kan få loppet om han kommer iväg skapligt från in i sniffen. Och även Allosomet som jag gillar, som nu är lite mer bortglömt, då tycker jag är intressant på lång distans också. Så att, jag säger kassen då, vad säger du, Epe? Nej, jag säger också kass. Det var inte bra senast att få stryk från dödens heller. Eller från ledningen. Nej, vilken keps lite för snabbt. Det... Jag gillar den hästen, men jag lägger kass på den prestationen. Ja, då är väl ryggledaren på Ball Telegram jättespännande, tycker jag. Och den för luckan på slut. Jajamän. Mm. Bra. Så är det. Nej, de har inte våra pannben har sprungit alla backar i hela Norrland som har gjort i veckan. Ja, absolut. Men vi kör vidare till, här har vi huvudnumret. 1 miljon i första pris. Vi har ju en favorit som heter Värde Kronos, 28%. Jag brukar alltid se kass på den och jag kan fortsätta se kass på den. För jag tycker inte om den hästen helt enkelt. Jag tror att det är läge för lite körning. Jag hoppas att den viker in kepsen. Så att jag säger Moni Viking, som jag tror vinner det här loppet. Kan också varna för en stor skräll med, som har ofta bra spurt och Antoine Trott. Men jag säger kass på Värde Kronos, vad säger du? Jag säger också kass. Jag hoppas på andra ytter och slut här med Björsa med Moni Viking. Ja, den är nog klar. Why Love har varit jättebra där, men säger jag också. Ja. Det är riktigt fin häst, men ja. 3 eller 4. Jag är lite inne på att det kan bli lite körning mellan 2 och 3 och så får man gå år och sådär. Det händer lite grejer och så sen sätter Björsa kniven i dem sista 700. Absolut. Nej, nu lär vi fokusera på Sverige igen. Ja, nu är Sverige, grabbar. Tack för idag. Tack. Vi hörs. Hejdå. Hej då.